Mimmi. Dags att vakna. Du vet att klockan snart är 11, va? Ja, hur så? Vi ska åka snart. Ska du duscha eller? Men det är ju mer än en timme kvar. Hallå? Hej, är det Remi? Ja, det är jag. Ja, hej, jag hoppas du minns mig. Det är jag, Aida. Det börjar klockan 9. Vi ses där. Och vem pratar du med då? Ja, du, det är inget speciellt. Det var en gammal vän som undrar om han behöver köpa biljett till inspelningen. Okej, okay. Det står gratis inträde på affischen. Har du inte han sett den eller? Ja, tydligen inte. Du, vi frågar till din mamma själv idag. Jag har lite att fixa inför inspelningen. Följer aldrig med du. Vad vi än gör tillsammans du och jag så kommer det alltid någonting annat emellan. Thank you.
Hej. Hej. Vad vacker du är. Tack. Kan inte tro att det har gått 20 år sedan vi sågs. Nej. Vad gör du här? Oh, jag har varit i Sverige länge. Ja. Men jag var nyss skilt med från min man och flyttat hit till Karlstad. Vad tråkigt. Nej, egentligen inte. Han var odräglig, pedant och hopplös att prata med. Du vet att jag tycker om att prata. Ja, ja, ja. Det minns jag. Ja. Ska vi dansa? Ja. Tjatis. Kan vi inte gå hem till mig istället? Ja visst. Vi går. Så. Varsågod och kom in. Här är lite vin här. Du vet, jag var ju med i första omgången av Big Brother. Ja. Såg du mig då? Nej. Nej. Skitsamma egentligen. Men det var så häftigt. Jag blev igenkänd. Vart jag gick. Alla visste vem jag var. Ja. Ja, och så har jag ju försökt att komma med i Idol också. Jag har ju alltid tyckt om att sjunga. Ja, inte så som du då, men lite mer till den discohåller, du vet. Jo, då, du sjunger bra säkert. Ja. Och när jag var där så gick jag fram till Peter Gide. Ja, och fick hans autograf. Och han var skittrevlig. Och sen så har jag faktiskt anmält mig till Sveriges fulaste hem. Okej. Som är med i TV3. Ja, det är ju inte säkert att jag kommer med, men visst vore det väl roligt. Jo, du kommer med säkert. Och ut också som min Big Brother. Vilken skojare, precis som den gamla Remi, som alla tjejer ville ha. Den gamla? Nej, den unge förstås. Nej, jag räcker inte. Nej, förlåt. Ska du flytta eller? Nej, jag har faktiskt precis flyttat in. Men jag kom på en sak. När jag pratade med dig förut så var jag tvungen att leta fram. Det här, minns du? Oj, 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 oj. Mer vin? Har du den kvar? Ja, absolut. Men varför ska vi fastna i gamla minnen? Va? Vi lever ju faktiskt här. Va? Och nu? Va? Ja. Vad är det som då? Jag måste få fråga en sak. Är du gift eller så? Ja. Jo. Jag är med än där. Och vi har en son som heter Albin. Han är 4 år. Han är allt jag har. Jaha. Du, det är min dotter. Hon sover alltid lite oroligt. Jaha, jag kommer alldeles strax. Ja. Vänta där så kom. Det är lugnt. Så. Mamma kommer snart. Det var trevligt när jag måste gå. Men om du väntar lite. Ytterligare kommer jag ska bara ta till. Så, och lägg dig lite grann så kommer mamma alldeles strax. Ja. Natti. Kommer snart. Thank you.
den här förbi. Mm. Det är det för mig.